hallå alla gamers och välkommen till mig Smutsen. Och jag spelar det spritt språngandes nysläppta Destiny. Jag spelar på PlayStation 3. Jag vet inte varför det blev PlayStation 3. Jag har varit Xbox 360 trogen mest under den här konsolgenerationen, men nu blev det PlayStation 3. Jag vet inte varför, men det är ju som sagt, ni som inte vet vad Destiny är det Bungies nya titel. Istället för Halo så gör de Destiny, och det skulle vara något shooters, MMO-aktigt, RPG, single player. Ja, jag är inte alls insatt. Jag bara kände att det verkar jävligt intressant. Shooters med MMO-inslag, det får mig att tänka på Borderlands där med RPG och allting. Men nog med det. Nu kör vi igång. Destiny. Signing in. Jag heter ju Smutsen på Xbox Live. Yes, jag acceptar allting. För fan. Vem är det som läser det där egentligen? Vem är det som läser sånt där? Preparing, ja, det här var väl inte det bästa. Det är Bungies nya titel istället för Halo. Så vi hoppas på att det kommer bli bra. Är riktigt bra. Det såg ju jävligt schysst ut. Och de flesta har vi spelat på säkert PS4 eller något sånt. Ja. Vi klipper här och sen hoppar vi tillbaka när vi är inne i spelet. Ses på om en stund. Ja, välkommen tillbaks då. Det var en uppdatering som började laddas hem och vi började installera spelet och allting. Så det tog ju en bra stund innan jag ens kom hit och får ställa in skärm och shit. Nu ska vi välja min klass. Jag vet inte alls vad de här väljer. Så vi tittar väl lite närmare på vad en Titan är för något. You are an armored engine of war. Control any battle with strength and strategy. Striker. Smash the ground and dissolve the enemy to maelstrom of an arc light. Eller också får vi defender på level 15. Shape void light into an indestructible shield to protect you and your allies from harm. Och här har vi då en hunter. You are a master of the frontier. Stalk and kill your enemies with ruthless precision. Gunslinger. Summon a flaming pistol with which disintegrates enemies with solar light. Fan vad svårt för vissa ord i engelska. Jag måste lära mig det bättre. Och på level 15 där misstänker jag att då får man blade dancer. Charge your blade with arc light and consume your foe with lightning. Och sen har vi här då Warlock. The universe bends to your will. Manipulate its energy to annihilate your foes. Voidwalker. Hurl an explosive bolt of void light to them and disintegrating those caught within the blats. Fill yourself with solar light. Jag tycker nog Hunter lät intressant. Vänta. Sunsinger. Fill yourself with solar light, dramatically increasing the thickness of all your abilities. Men jag kör nog en Hunter. Hello. Okej, då ska vi välja lite markering. Race, gender. Vad är en Awoken? Nej, fan, ingen sån där jävla skit. Exo, en Exo. Self-aware war machine built for long forgotten struggle. Nej, jag får väl säga att jag är en Hunter Exo. Det låter lite halvhäftigt ändå, så kör vi. Så att man ser lite så här elak ut. Jag vill köra på det. Kollar vi vad vi har för faces här då. Här påminner lite om vissa Mass Effect-grejer. Nej, den här gillar jag inte. Nej, den här såg för snäll ut. Jag tycker kanske... Nej, den var för bred axeln. Kanske var den här som var bäst. Ja, vi går ner. Skin color, det var ju lättare sagt. Ja, okej, okay, det är... kolla här. Nej, fy fan, vad gräsligt. Vi kör någon så här metallisk-aktigt grönt. Det där funkar jättebra tycker jag. Mouth color, vi kollar. Har vi någon mouth? Ja, det är ljuset inuti. Alltså här inne vid sidorna som ändras. Så det där såg lite halvbrutalt ut. Eye color, funkar det med... Ja, jag tycker det här funkar helt okej. Head features. Okej, där har vi mohikan. Då har vi flygvingar. Då har vi ju Frankenstein-pluppar typ. Här har vi någon frontlob. Nej, men shit alltså. Här är ju... Nej, usch. Fy, obehagligt.
Det såg ju ut som Bender typ. Den där såg ju helt okej ut ändå, att man ser lite wounded ut. Den kör vi head features colors gröna, vi tar brun, vi kollar blåaktigt här. Nej, det var lite för starka färger. Jag var lite mer neutralare. Där har vi lite brunskitigt. Så där någonting kör vi. Markings. Nu är det den. Okej, det är markings över i hjälmen då. Kolla lite sjuan. Vi kör lite runt så där. S-aktigt. Jag tycker den där funkar. Splashigt över ena ögat. Kolla svart. Så där ser det ut då. Vi kollar. Vi hade någon mörkare färg där. Kan det vara... Den där såg ju syntes knappt. Brunt då. Den där funkar ju... fan, det här är en salig mix av allt möjligt skit. Finish! Vi vill ju för fan lira spelet. Vi kan inte sitta här. Nu borde vi snart få komma in och spela efter vi har startat det för en evighet sen. Yes! Activision! Ska vi starta min timer här igen. Så jag vet att vi inte spelar för länge i alla fall. Det tar sån jävla lång tid att rendera i sånt fall. Men upp inledningssekvensen och sen ska det vara en tutorial. Det vill jag misstänka här. Och nu får vi se en farkost komma mot en planet, om det är jorden eller vad fan det är på väg mot. Och spelet är ju always online only, som de säger. Så man måste ju vara online för lirat. Så det är väl lite så multiplayer-aspekten fungerar. Man kan spela single, har jag för mig. Vill man köra själv, då kan man köra själv. Men... The planet Mars, present day. Vi är på Mars alltså. Eller vi får se hur det är Mars. Om man ser det här så ser man ju att vi får ju ut rätt mycket av hårdvaran på en PlayStation 3. Visst att det här är förändrat och allt sånt där, så man kan ju optimera det här lite bättre än vad gaming-grafiken är. Men man ser ändå att det är rätt schysst faktiskt. Och det flashar lite skumt. Lite olika färger. Undrar om det ska göra det. Eller om det upplevs så. Jag tror att det ska göra så. Jag blir orolig att det är min inspelningsequipment som bråkar lite, men allting verkar inkopplat ordentligt och nu slutar det flasha. Kanske skulle varit så. Vi får se. Jag har ingen aning. Destiny! Mina snubbar. We called it the Traveler. And its arrival changed us forever. Great cities were built on Mars and Venus. Mercury became a garden world. Human lifespan tripled. It was a time of miracles. We stared out at the galaxy and knew that it was our destiny to walk in the light of other stars. But the Traveler had an enemy. A darkness which had hunted it for eons across the black gulfs of space. Centuries after our golden age began, this darkness found us. And that was the end of everything. Of everything! But it was also... Precis! Det var slutet på början och början på slutet. The Alpha Omega, the first and the last, the beginning of the end. Ja, lite laddning här. Ska in och spela. Inspela. Ins. Så ja. Cosmodrome, Old Russia on Earth. Old Russia on Earth. Här kommer det. Graphical. Lite dimmigt. Lite isberg till vänster, Old Russia, öken. Har det varit någon nuclear blast säkert? Nej, vi har lite gröna träd i alla fall. Lite rostigt, bilar. Intressant miljö. Det var rätt mycket rostiga bilar.
Jag är någon jävla exoskeleton som ska mörsa en hunter. Det är skönt. Skönt om man kunde vara en cyborg av något slag. Hopp. Här har vi någon scanner av något slag. Jag misstänker ju som sagt att det ska vara en tutorial hur kontrollen fungerar. Att man det springer med vänster analog sticka. Och du tittar med höger. Mm. Och där har vi lite badasses i bakgrunden såg vi. Här har vi någon som har ett kul, ett hål i huvudet. Ett litet skelett. Spanar. Lite badasses spanar på. Undrar vad han sa för någonting, för att vi fick ju ingen som sagt text där som han sa till sina buddies, så att vi kanske inte förstår dem ännu. Is it possible? Of course it is. Here I am. Kom igen nu. Guardian. Eyes up, Guardian. It worked. You're alive. You don't know how long I've been looking for you. I'm a ghost. Actually, now I'm your ghost. And you, well, you've been dead a long time. So you're gonna see a lot of things you won't understand. Yes, I förstår det. This is fallen territory. We aren't safe here. I have to get you to the city. Hold still. Don't worry, I'm still with you. We need to move okay. Fast. Move fast. Nu ska vi springa lite här och gömma oss här inne i muren som vi såg troligtvis. We won't survive long out in the open like this. Let's get inside the walls. Som vanligt, titta runt lite. Schysst vy här. Kolla bara runt lite. Schysst distans. Oh shit. De skriker på mig. Och trycker, ja, följer ju standardkontrollen om man, wow, om man trycker, man springer så här, men trycker man in analogstickan då springer man fortare, precis som med push in L3 to sprint, precis, det är ju standard numera i majoriteten av FPS-spelen. Här blir jag blir så här, bara på en gång utforskar glädje, vi kollar här, varför ska du gå åt det här hållet för? You can hear me, right? We are going to die out here. I need you to trust me on this. We'll ja, men vi springer väl in då, men det känns lite olustigt att de gör en bro här över så man kan utforska redan i början och sen är det någon som tjatar på en att man kommer dö. Ja, vi går väl in. Vi följer väl den här tutorial. Skitigt. Jag gillar såna här miljöer överlag. Okay. I need to find you a weapon before the fallen find us. Just att såna här miljöer finns ju typ i Fallout och jag tänker mer på Rage. Tyckte jag också var ett schysst spel. Borderlands-aktigt också, så här lite rostiga miljöer. Nu ska vi se om vi hittar någon vapen här någonstans då, som man sa. Rätt schysst ljuseffekt ändå, får jag lov att säga. Man ser lite partiklar. Det här är säkert var bra mycket snyggare på right på en PS4 eller Xbox One, men jag har inte valt. Oh, kolla här, schysst. Jag har ju valt som sagt att inte köpa old gen spel på next gen konsoler som jag säger. Därför har jag inte uppgraderat mig själv till en The Breach Old Russian Earth till en next gen konsol, eftersom jag tycker inte att det finns så mycket prisvärt till dem. Men det är en helt annan diskussion. Nu är det ju som sagt att nu spelar vi ju Destiny till PS3. Här är inte sant. Här ser det ut som vapen. Hang tight. Fallen driving. We won't. We need more light. Okej, hej då. Schysst, schysst. Det är typ kolmörkt här. Så ja. Wow, wow. They're coming for us. Ja, men jag har ju fortfarande ingen vapen. Here, I found a rifle. Grab it. Okej, en Kostov 7G02. Fight for the wall. For details, är det släktknappen. Find a way
find a way through the wall to escape the fallen, the bridge. Cannot summon to this location. Okej. Okay. Ska vi bara kolla. Okej. Okay, är lätt att sikta som vanligt. Jag har inte spelat så många shooters på just PS3, så det här det håller på att vänja mig lite vid kontrollen till mig. Just skuggeffekter och grejer. What was that? Skit. Jag gillar inte så här när det blir så här tyst och grejer. Det blir lite skrämsligt plötsligt. Ja, vi springer vidare. Vi springer vidare. Wow. Cover! En då. Du har knäppte båda eller? 55 experience points är den jag fick. Den andra, var tog du vägen? Jag fick det också. Okej, jag var väg. Utforska. Vi tar lite lugnt här. Jag vill inte fejla på en gång och dö. Jag laddar om som på fyrkant. Yes! Melee har alltid varit Bungies styrka, att kunna melea folk ganska hårt. Ingen dubbelhoppa, ett hopp. Hoppar ganska högt. Nej, spelet känns skönt. Känns skönt. Jag känner att det är ett välgjort FPS-spel i alla fall. Jag tog en drag. Ja, fokus här nu. Ja, han tittar fram där. Ska se vad de heter det här. Drag. Drag! Sköt det också. Laddade vi om här. Jag hade en kula kvar. Vi tar lite till höger. Lugnt neråt så här. En vandal. Ska vi försöka skjuta den i huvudet här då? Jag är väldigt stadig på att sikta, får lov att säga. För nu håller jag bara in siktet och det är liksom puff, det är blickstilla så att. Nu håller jag på att sumpa den bara för det. Titta på mig. Ja, laddar om igen då. There's more ahead. Keep it up. Keep it up. Ja. Bara utforska lite om det finns någonting. Här hade vi någonting. Boom, massa ammo. Kom ihåg om Elia närheten. Okej, okay, det här är nog loot-grej. Okej, okay, fyrkant för att öppna loot. Aha, måste hålla inne. Grimmore Carter här. Calcutta LR2. Press triangle to swap to your special weapon. Det här är mitt special weapon. Det är en sniper rifle. Okej, okay, Hunter har då en sniper rifle. Vi smiger runt här och kolla om vi har användning för det. Det här ser ju ut som att man ska använda sniper rifle för att skjuta dem här, så att det är bara fel knapp. Precis. Trip mines. Don't touch them. Nej, det har jag inte tänkt göra heller. Jag tänkte skjuta dem. Wow. Byter vi vapen här lite snabbt och sen. Aj fan, för knapp. Jag måste lära mig att vilken som är vilken här nu. Oj, där kommer han ut. Nej, vad fan, göm dig inte. Så ja, smart. Tyckte det var en till som sprang till vänster. Jag tyckte det var tre som dök upp. Ja. Skitsamma, vi ska knäppa den här så att vi. Musiken kom igång, så jag tänkte att nu kommer någon jävla giftig dudes här och sopa på en, men. Här kommer de. Här är några. Här hade ju varit perfekt att ha haft en grenade. Så ja, jag tror han var snabbare om jag ska vara ärlig. Tag innan man får in här koordinationen. Man har ju lirat Assassin's Creed och annat så här skit innan här mellan inne här, vilket gör att man har en annat kontrollmönster i sig. Musiken kom igång, pumpar. Så. Det är ammo där, två skott bara. Då var det fullt i princip.
skifta vapen, spanar in, se om det är några som patrullerar. Nej, det verkar ganska lugnt. Då kommer det hoppa ner en jävla massa människor här nu snart. Jag kommer in i zonen här. Flanka ut vänster, kollar runt. Rätt soft faktiskt. Nej, det är väl bara in i the middle. Han också sprang ifrån mig, jävla vandal. Ja, de gruppar ihop sig jävligt schysst där för mig, så jag kunde knäppa båda. Vi ser, jag tyckte det var någon här. Okej, Vandal hade lite hårdare defense, så att vi inte kunde sopa på honom på en gång. Tyckte jag kände att det var några Steppy drag. Har vi en till Vandal. Ett shot är inte döds. Tycker jag hade nog två dudes kvar här. Då hade vi en. Hade vi inte någon kvar uppe, eller har han smigit framåt? Här ser det typiskt ut som att det ska vara något så här lootställe. Så vi springer runt och kollar bara. Nej. Okej. Okay. Lät som någon prata. Ja, då är det väl någon här till vänster. Här ja. Okej, okay, han skjuter in igen. The Fallen have a tighter hold on this place than I thought. Just a little bit further. Let's hope there's something left out there. Just a little bit further. Ja, skön röst där i alla fall på den här manicken som flagg med. Och det finns bara ett håll att gå. Att än så länge tutorial linjärt, det brukar som sagt vara sånt. Ja, här framme tar vi till höger. This was an old Cosmodrome. There's got to be something we can find. Divided. Quest. Kommer ut tutorial. Whoa, flare. Oh shit, den här var rätt schysst byggnaden då. Incoming. Incoming. Ta det lite lugnt här. Håll lite avstånd. Fan vad häftigt. Det kommer en byggnad in. Flera lyser här. Ja, vi är ganska... Han kommer in i skepp. Fallen ships, this close to fallen the surface. Ships. Move. Här är ju värsta katastrofen. Här kommer en massa enemies for details. Fight the other side of the divided escape to Cosmodrome, okej. Okay. Kommer vara kaos här. One down. Reload, de har ju flankat inte runt här. Ja, ta det lugnt. Hoppar dem upp här. Drag. Fan vad de skuttar då. Glada puckar. Man kan ju spela hyfsat här i början. Liksom hyfsat aggressivt i alla fall. Det är ju rätt soft. När man laddar om kanske man ska hålla sig undan. Det känns som att kasta granat. Ah, sänkt honom också. Var det någon till höger här uppe förut tyckte jag. Ringen plocka upp lite ammo eller vad det är här. Ja, nästan level 2. Vad var det här då? Special ammo eller vad kom det upp? Ja, skitsamma. Kuta lite till vänster. Wow. Här har vi en. Så ja. 35 XP. Vi ska utforska lite här bara. Kolla lite snabbt. Springer runt. Kollar. Här har vi en liten healthy shelter. Helter, skelter, helter, shelter. Bara bekanta mig lite med miljön och hoppar upp här. Ja, ja, vi tar väl uppåt då. Jag kan inte hoppa upp på den här. De andra jävlarna kunde hoppa högt som helst. Okej, okay, här har vi en byggnad. Skönt att kunna ta lite cover. Ja, drar vi ut åt höger här. Vi var... Okej, åt det hållet var jag skulle. Vi följer storyn här lite i början så vi kommer igång. Jag misstänker att man kan utforska det här ganska bra senare. Kom ner uppifrån. Jävla skit. Drägg, han kom bakifrån. Jag hann inte se. Jag hörde han bara. Han såg inte var han var. Vi springer upp till upptaken. Så att man får en top view.
och han bara ber om det, han bara ber om det. Bam! Jag älskar när man hittar sådana här lägen. Bara kolla lite snabbt, där stod han, det verkar inte finnas någonting, så yes, det är hit vi ska. Helt övertygad om det, yes. Wow. Så ja, fram. När man blir överrumpad sådär, då är det bara att stoppa kniven igen. Vad står det? Shank! Ja, vi skjuter man shanken, flygande tefaten. Flyg tillbaka på det, vi såg att det var någon drag här. Eller en drag. Fick vi se att de har lite auto-aim-hjälp här också, att man dras mot targeten. Just. Ska springa fort. Level up! You can upgrade one of your abilities. Press, vad blir det? Start to open your character screen. Smutsen, level 2. Your subclass, your abilities come from your subclass. Choose the available subclass and press triangle to open. Okej. Okay. Gunslinger, hunter subclass. The lone wolf who lives for the perfect shot. Här hade vi mer uppgraderingar. Här hade vi requires level 1 attack. The ancient weapon better and worn, but it still fires true. Perhaps been waiting for you. Där hade den ju. Här hade vi en Calcutta rifle. Engage and defeat the enemy at extreme range. The Calcutta series hails from a lineage that one guardian of the city wall builders. Här hade vi heavy weapon, inte här ännu. Equipment. Då har vi Generous Ghost Shell. Här hade vi mitt Aspect of the Blood. En emblem, okej. Okay. Då hoppar vi tillbaka här. Nej! Skit också. Så kollar vi. Inga armor. Vi har allting här. Defense. Standard. Ja, det var schysst att lite uppgradering. Men det är här vi ska uppgradera. Misstänker att vi ska trycka triangel här. Och här har vi subclasses då. Increase the amount of damage. Okay. Incendiary grenade. Fan vad dålig på uttalvis ord, jag ber om ursäkt. An explosive grenade that catches enemies on fire, causing additional damage over time, binds to L2. Och de andra har vi jump second time after leaving ground. Och som vi ser så har vi bara en att möjlighet att uppgradera, för vi lär oss. Select X. Yes, check på den. Då är vi klara. Dismissar vi ut här då. Kan vi ändå här inne kollar vi inventory. Vi har lite allt möjligt här. Kan bära lite grejer, men mest är skit. Settings, logout, brightness, look control, subtitles enable of course. Rooster. Ja, mina friends, inte så många där. Ja, schysst. Ja, vi gör oss vidare då. I'm picking up signs of an old jump ship. Could be our ticket out of here. Search the area for the ship, escape the cosmodrome. Ja, jag vet inte hur många levlar det finns i det här spelet. Alltså levlar man kan gå upp i level med sin egen grupp. Dock 13, Old Rush är ut nu. Eller något sånt. Så att det här spelet... Sådär, kasta en granat. Bam! Det var schysst! Skönt att ha en granat. Undrar hur många man har. Ja, där låg du. Du flög bort långt. Det är du. Jag hörde dig. Wow! Skjuter vi dragon här först. Okej. Okay. Som det verkar så är det en cooldown på handgranaten. Att det inte finns ett antal blir begränsad där. Utan att det är en cooldown helt enkelt. Ni ser den ticka ner lite. Nere till vänster ser ni hur den tickar ner. Så ja. Så gäller det att vara varsam här. There's a ship. Clear him out. The run! The devil någonting! Fan, han teleporterar sig. Eliminate the falling looting ship. Han hade energy field. Vi försöker ta vandalen där först. Spring in i zonen. Nu kommer en massa kanonmat här. Bam! Jag försöker ta ner de här dragon först då. Higher ground försöker vi komma upp till så vi kan flanka runt dem lite. Wow, wow!
Fan vad skit, sikta skitdåligt ibland alltså. Jag tänker att jag ska ta ut kanonmaten först och sen ska vi gå på den här bossen eller minibossaktigt special mob. Vi har en kanonmat kvar, vi ska ladda om här. Det är du. Tog jag bort skölden på honom. Många kanonmater kvar. Kommer massa jävla shanks in här. Fan, det är många, det är lite intensivt. Jag har inte så mycket ammo kvar här. Det känns som att jag håller på... Vart tog alla vägen? Where did you go, fuckers? Nej. Stängde man och kom. Hugger han, fan vart tog alla vägen? Där hade vi en käng till. Okej, det var alla. Let me see if I can get us out of here. Så, nu har vi... Fick vi en liten notifikation, skönt. Där är jag. It's been here a while. Hasn't made a jump in centuries. We're lucky the Fallen haven't completely picked it clean. Will it fly? I can make it work. I can make it work! Han håller på att starta och fixar flygskeppet som inte har... helt enkelt flyget på evigheter. Men min lilla... Okay. It's not going to break orbit. It just may get us to the city now. Now, it's about that transman. Whoa. Jaha. Nu var det bara... See ya, sucker! Okej, då var det häftigt. Det är rätt skön känsla i spelet än så länge. Jag gillar som sagt. Let's get you home. Destiny. Ja, jag gillar just att man experience points. Sen var det lite loot gear. Ja, jag gillar den aspekten här. Advancement upgrades. Incendiary grenades. Ganska, oj, det hann jag inte ens kolla. Activity reward. Smutsen. Kills 54. Precision kills. Ability 8. Reward. Mission summary. Vi tar här. Rätt att kolla vad det är då. A guardian rises all Russian earth. Melee kill 6. Assist 0. Ja. Så kollar vi advancement här. Double jump. Gunslinger. Jump a second time after leaving the ground. Undrar om man behöver träna på den. Vet inte hur det där funkar. Bounties, no active bounties. Yes! Precisely, vi kör continue. Jaha, jag måste hålla inne. Fire team leader, online playing nest, Grimmore score 40. Grimmore cards and score deed, okej. Okay. Är det här några achievements-aktigt? Jag vet inte, skitsamma. Ah, nu kör vi vidare. Nu kör vi vidare! The Grimmore card acquired. More info at bungie.net. Arcadia class championship. Du har vunnit en trophy. Chip, right. Fick en bronze trophy. Om det är någonting att ha. Jag vet inte, jag brukar inte samla. Men jag samlar inte trophies utan jag samlar gamerscore. Det är därför jag satsar på. Vi är tillbaka mot... Skulle flyga tillbaka till någonstans, sa min lilla partner som hittade mig och väckte mig till mig. Så får vi se vad som händer. Det är lite blixtrar i mål. Snyggt. Häftigt. Schysst! Destiny! Och mer laddning. Så ja. Jag vill ju bara se vart vi kommer någonstans. Det känns lite så här härligt på något sätt. Jag tycker det är skönt att det är Bungie som har gjort det faktiskt.
De behövde ha någon, även fast det kommer vara ganska kanske lite Halo eller något sånt. Man får inte en sån känsla liksom lite hur sci-fi-aktigt det är. Welcome to the last safe city on Earth. The only place the Traveler can still protect. It took centuries to build. Now, we're counting every day it stands. And this tower is where the Guardians live. Okej. Är det alltså någon liten hubbplats eller något sånt så här för multiplayer man kan samla ihop säkert team och dra iväg på? Jag fick en sån känsla över hela presentationen. Så ladda klart nu då för fan. För mycket laddning, jag gillar inte sånt. Vi är 2014, jag trodde vi skulle blivit av med laddningstiden här. Frames. New Grimoire card acquired. Kom igen nu. Come on, loading screen, come on, help me. Så ja. They're talking. Men för fan vad det laddar. Ljudet har ju till mig kommit. Så ja. Och kolla här. Här är massa, nu är vi hela... The Tower Plaza, the last city Earth. Cade 6, the mentor of new hunters arriving the tower can help you with some equipment. Det är den gröna där. Utropstecken och vi ser ju the popcorn. Det är många, det är några Yoda. Här har vi Pavel Protasevich. Schysst. View map. Klart att kolla map på en gång. Okej. Antar är jag blev nersläppt. Så ser vi lite här att här har vi Special Order, Walls, Cryptarch, Postmaster, Gunsmith, Bounty, Crucible, Vanguard, Svens, Future War, Cult, Chip, Ride, Dead Orbit, Tower Hangar, Travel Mark, Call of Guardians. Så det är lite schysst. Vi dismissar här. Thanks for stopping by, Guardian. Kolla bara lite vad det här är. Approach. Det är som sån linne. Special Order. Test is a broken special goods delivered to the tower from City Beyond. Sorry, there are no items here. Please check back. Ja, här fanns det en till. Vad hade vi här då? Postmaster, vi håller inne för att kolla. You have no message at this time. Då säger jag väl så här att jag rundar av här vid The Vault. Ja, jag har ingenting här. Jag säger så här att som vanligt så är det här början på en ny serie. Kommer ju lägga upp lite annat också under tiden, men nu är det Destiny som gäller här en kort stund framöver. Det här var ju då tutorialdelen och jag säger tack för att ni tittade. Vill ni fortsätta se den här serien så får ni jättegärna kommentera, prenumerera, tummar upp. You know that shit! Så syns vi i nästa avsnitt och jag säger som vanligt, game on!